Tjena. Tjena, mina vänner. Tjena, mina vänner på min på min YouTube. Yes, nu ska jag göra nu en vlogg nu. Idag är den 15 juli. Ja. Här är Nils Forsberg. Yes. Jag då var min nya YouTube-kanalen. Kanal 2023. Ja. Yes. Jag gör nu en vlogg nu. Ja. Det handlar om här veckan är min första gång med våran egna båten. Ja, det känns jättebra. Ja, jätteroligt. Jag kommer ut. Ja, sen följ med er vad jag pratar är jag och min pappa har min bror också. Ja, och Marika och min favorit min favorit syskonbarn. Ja, det är brors barn. Ja, då hon är det då min finaste skjut. Ja, hon är min favorit. Ja, jag älskar jag. Ja, det här är en flock om det. Ja. Det är jojigt här veckan. Ja. Vi var äta gott mat i veckan. Och en dag på Esterhäng där igår. Ja, idag ska jag köra en vlogg den 15 juli. Ja, då var vilket dag idag i lördag. Ja, yes. Idag är 15 för att jag kattar. Jag har ringde till min älskade moster Anna. Ja, då jag kräta henne jag för att hon fyllde år idag. Ja, hon blir 54 år idag. Ja, jag gör lite god video bara 4 minuter eller 5. Ja, den här nu kan jag säga då, vi har en ny spelare till Djurgården, har kommit nu. Jag säger då, välkommen till Djurgården, Noel Mellberg. Ja, han spelade i Örebro SK. Ja, nu är Djurgården. Ja, den här flocken om idag. Ja. Yes. Idag kan jag äta lite gott idag. Det är lite indisk på dagens. Det är dagens lunch är indisk mat. Ja. Sen under kvällen lite krillin. Killa lite i kvällen, under kvällen då. Ja, yes. Nu jag har fick en till briljant. Ja, av Marika. Ja, jag har just nu är du sen en jag kör för nu. Ja, det måste kvar nu. Och andra på min kanal. På min YouTube kan jag också göra
göra en fly av brinnerhjärtat till mig. Det behöver jag. Det här är inte min. Nej, det är min prosbarn. Glätter. Ja. Det här är min lilla hund. Den, jag sov inte med kopsdjur. Nej, för länge sedan. Ja. Nu, den här är djuret till skjutan. Ja, hon kan sova med. Här veckan bara. Idag är lördag. Ja. Imorgon är söndag. Ja. Då jag kommer hem. Då kan jag komma hem imorgon. Ja. Och kanske göra låt imorgon. Ja. Istället för måndagen. Ja, för att jag ska på fotboll på måndag helt själv. Jag är därför jag är vuxen nu. Ja, jag kan gå själv på matcher. Ja. Då vi kan höras. Kanske kommer nästa flock eller vardag. Ja. Där. Idag är jag vardag. Nu är jag en flock nu. Ja. Vi kan höras nu. Igen. Ja, vi kan höras då. Ha en fin dag och ha en fin kväll också. Vi ses nästa gång. En del. Ja. Det kommer en låt imorgon. Jag kommer hem imorgon eftermiddag. Jag kommer hem. Ja. Backa upp min väskan. Ja. Snart äter jag lunch. Ja. Vi kan höra så. Ja. Ciao. Och simlund där ute. Ja. Och ha en underbar kväll till mina vänner på min YouTube. Hoppas ni kan, om ni vill göra prenumerera till mig och kommentera till mig och likea och följa dem upp till mig, då behöver jag mer fler prenumeranter på min kanal. Då. Ja. Vi kan höra så. Ja. Ciao. Och ser man ut där ute. Ja. Ciao. Ciao. Ja. Och jag älskar er alla mina vänner.